hörde någon skrek där, men det var säkert inte du. Nu ser jag en acceptknapp här. Jag antar att jag ska klicka på den. Ja. Jag hörde någon säga nej där, men jag klickar ja ändå. Okej, kom igen. Snälla. Jag pallar inte. Ja, någon idiot klickar inte jag. Jag klickar acceptera här nu. Va? Vad fan är det här för bullshit? Det vad håller han på med? Han är rysk. Ja! Och sådär. Tjena! Är Hanna Hellqvist.com i sitt namn? Och CSGO 500. Vi är liksom två retards som spelar på Dust 2. Och så kör vi med tre andra retards. Så det är fem retards mot fem, jag vet inte vilka andra det är. Vänta. Nu måste vi säga hej till vårt team här. Nu måste jag, jag tar täten här. Okej. Hello guys. Hello. Hi man, team biceps. Alright, how much do you curl? More than you bench. Oh! Oh, flash long! Nej men nu dör jag för fan. Vad gör du? Nej. Behind! Åh oh, fy fan! Oh, ah, ja, last oh, behind. My age in the HP. Vi spelar med poker. Han är jättebra på poker, så därför han heter så. Helt ärligt så vet jag inte varför han heter poker. Jo, jag har frågat det typ 10 000 gånger. Han gillade poker förr i tiden. Nu vet jag fan. Men vi spelar med ett pokerproffs då, helt ärligt. Helt enkelt. Varför han säger helt ärligt? Guys, where are you from? Germany. Nice. I am from Svea. Everybody loves Germany. Oh my god. Vad är du? Jag vet. Ah! Window! The Swedish people are backstabbers. Yeah, okay. Man, you know what Nocco is? You know the drink? It's B. What? It's B. Yeah, okay, but you know what window. You know what Nocco is? Nocco BCAA. I know. It's a very nice drink. It's an energy drink. With the caffeine. Yeah, but it's not available in Germany. Okay. But you can buy it in Sweden. If you go to Sweden, buy it, okay? Yeah. It's very good for your gains, for your biceps. I'm not kidding. Jag sitter i morgonrock idag och myser lite för som under. Jag känner så här, jag har sommar med Ernst feeling idag. Så därför den smyger vi på idag. Sen hur länge den är på, det vet vi inte. Det är ingen regel så här hur länge den ska på. Men den är på och ni vet vad som händer. He's done bomb sight, idiot. He's diffusing. Yeah, okay man. Wait. Nej, han på mig. Nej, va. Diffusing. He's diffusing. Follow the fusing, din dumma kärring även! 5 HP guys! What the fuck? You said the fusing! What the fuck man? Ingen bicka till han alltså! Ingen jävla pinne heller alltså. And that's. And go B guys, come on. I flash! Oh! Aj. Go B, let's go B! Hallå! Poker! Left. Han är han i sight. Han ljuger. Lita på. Alltså jag vet att man kan vara dålig på spelet, men vad fan var det, vad gjorde han? Han säger left när han står ramp. Alltså det är helt otroligt. Come on. Try to plan. Det är barnet. Vi kallar bomben för barnet. Fuck this shit man, I'm out. Fuck this shit, I'm out. Damn. Ja, Samuel vet att kommer att smoka sig. Nej! Kom igen. Hoppa igen taket. Oh. Nej, han kommer att flasha. Nej, det är play. Oh my fucking god, this is pro ESL. Ah! Nej! No! Jag drar fan P250 alltså. Shot pushing! Fucking blood net, this is a bitch. Blue, fuck you man. What the fuck? Why are you so mad? Why you fuck me? You don't tell ta gueule, fils de pute. You block me. No? Of course yes. Okay, you have hellcase.com and Cisco 500 in your name. Why? Are you maybe a sellout like Ludse or what the fuck is going on in here? Nu blev det tyst. Nice. Jag flashar ut i mid, är du beredd? Nej! Åh, då! Trade! Men vad fan! Åh, vad fan. Hold back. Vad gör den gula idioten? Han är ju... Och han klagar på oss. Yellow, you by AVP. Shoot here in mid. Shoot. I'm sorry for the block. Man. I still like you. I hope you like me. Så dör han. Nu har Samuel AVP, nu händer allt. Det är nu. Nu händer allt vi har väntat på. Fan vad jag suger! Iko! Oh, you buy, man! You can buy, we got all 3,000. Nej, but I... Okay, I want to... See? Like, Iko, oh my god, go win! Kolla vad han skriver i chatten, go win! Det är bara skriva go win, då vinner man ju rundan. Vi får kolla om vi vinner.
Ja, nu får jag äta en granat till middag igen alltså. Fuck, jag hatar granat, det känns äckligt alltså. Åh oh, nej! I'm holding short. Six HP, six HP short, coming short, coming short. Vi samma tjok som, vi tog samma tjok. Oh my god, nej, nej. Alltså bror, dör han. Okej, okej. Jag säger upp mig från dagis alltså. I don't know how I couldn't. Oh my heart, was so man. Stupid. Shut up, you still saw it on guys. Oh, hello man, what the fuck. Hello, han är lagt gul alltså. Shit, han behöver fan ett chillpill alltså. Yellow, you need to take a knock, what the fuck man. Take a knock and relax för fan. Go A, go A, go A, one, two meet. Go A, two meet, go A. Hey Chris, meet one A. Nothing for sure. Nice, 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 nice. Det här gillar jag. Jävla snabbt de pratar, vad fan har hänt med? I make 3 kills with this. Okej, okay, yeah, okej, okay, nice. Yellow, you need ward. You know what the ward is? Ward. Give me a VP blue. Vad är han dum? Vad fan ska jag ha PNT han för? Men han är ju för fan pika med din lilla nisse. Där, och jag dör. Nej, jag vet på 2A, 2A, 2A. Jag har väntat hela rundan för att dö. För att dö! Stop saying fucking info, okej? Okay? Ska man sluta säga info? Vad fan ska man göra? Sitta och hålla käft eller? Fine. Tim, you have fucking retards. I mute you if you call when I play, you fucking idiot. Like honestly, fuck you. Kill yourself too, and then you. Yellow, can I ask you a question? What? What country are you from? I know how much time is it. I am Belgium. What? Belgium. Seconds I left because they are responsible for the fucking time. Yeah, okay, okay, okay. Let's win. Ja, but, alltså, han är luck. Alltså, det är inget skämt alltså. Fattar om han hade sett han i redan. Han har bara lagt en höger på honom. Vad gör han? Ja, lila är fan. Han är bakom. Ha, ha. Lila är bakom flatet alltså. Oh, nice man. I really like it. Behind. Thank you man, thank you man. Gul, han ger mig dropp. What the fuck händer hallå? Det är helt jävla otroligt. Det är helt jävla otroligt. Jag vill bara att gul ska dö, ska ta hans AWP alltså. Snälla dö för fan, jag väntar bara på den. Nej. Ah, three long, three long. Go bi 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 bi. Okej, okej men. Läs som bi, läs som bi. Det alltid säger jag. Precis började, vad fan alltså! Vad är han, höger, vänster? Jag vet inte, men jag suger och det är en sak som säkert, fan. Jag vet inte, jag topfraggar ju nästan. Ja, jag menar, det är helt otroligt. Jalla, you wanna trade AVP? På Reiki? No. Okej, alltså heta, jag tror vi kan ta det här på CT-sidan, men det är, ja. De är ju lacka som in i helvete, snälla. Ja, han är ju där för fan! Kom Bertil, nu dör du! Jag vill ha fokus. Last mid, dead för den. This half is pretty good, okej? Okay? Okej, okay, hej allesammans, jag bara en liten update vad som händer på gamet. Ja men vi fick 7-8, en helt okej okay halva skulle jag faktiskt säga. Eller vad skulle du säga? Okej, okay, poker säger ingenting. Men jag tycker faktiskt en okej okay halva. Oh my god, det där är så jävla, det är så viktigt. Very viktigt. Åh, oh, vad händer? Vad fan? Åh, herre. Vad är det? Vad är det? Ja, han är låg. Vad är det? Är du klar boll? Hallå orange, han rör sig som en bot alltså. Alltså kan man klicka på E? Det händer ingenting när jag klickar på E. Alltså what the fuck? Är botten dödar den? Alltså what the fuck? Can I maybe get a weapon? Oh, thank you man. Jag flashar igenom B, vi flashar igenom B. Vi går via. Det där låter som en jättebra idé. Jag gillar det. Vart brinner det någonstans? Ja, i bröstet. Ja, det är klart, det är klart. Full long. Full. Where? Long. Long! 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 If you're fucking... Man, I got this shit, I got this shit. Nice, look now. Ding, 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 ding! Orange, what the fuck are you doing, man? Dörren. Fuck, skjuter sin mate, eller? Ja, det är en i CT-spawn alltså, en i CT-spawn. Nu håller alla dig här, hej då. Kung och foster, land! Land! Okej, okay, jag håller köpt. One more low HP. Jag donnar min vänstra om du vinner. Nej, vad det där är NT, det där är faktiskt, det där är värt en NT. Ico, don't buy. Ja, Ico. Man, what the fuck! Du kan ju köpa 1-4 ändå. Du kan köpa, är du skön eller? 1-4, du kan inte. Okej. Nice. I live a like on that, okej? Okay? Nej, det kommer bli det. Alltså, de har inte rushat B en annan gång. Det kommer bli det. Det är B! Ah! Oh! Oh! No scope though. Wait. Zubaya. Man, can you say Zubaya? Zubaya. Jag håller mitt lite så halvt, lite så low key. Full long. Full long.
Men, full long. No man, what the fuck? En boy från mid, han ljuger ju. Han ljuger live om Twitch alltså. Don't let smoke in the smoke! Pushing! Hej, de har bort. Jag var på jobba runt den här mannen. Go, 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 go! Är de på site eller? Vi har ju, vi har ju. Åh, okej, Poké, du har det. Åh, oh, han är sämst. Du har sista. Sista är 50 minus. Var det jag? Hallå på en, tror jag. Åh, nej! Men jag är i cheeseburger. Du skulle ha sett vad Gulius gjorde. Han stod och sköt på botten som stod still. Det kan väl Gulius då? Jag vill inte veta. Och jävlar, Poker, vinner du här, då donar jag båda mina kulor till dig alltså. NEJ! Window! Nej! Wait, Julie, wait. Shh, my friend on Teams. Friend on Teams. Den här grabben behöver vård alltså, för fan. Kompis. Nice try. Nej, åh, med rocken för fan! Nu kör vi, det är game. Nu är tryhard mode. Stop flash! Svilung! Men chilla, bror. I got this, man. One pit. Alltså, vad fan, är han på Dream? Are you on Dream, Michael? What the fuck is going on? Kylbrillorna är på för fan, det är klart. Ram. Flash and diffuse. Flash. Diffuse. Oh my god, han är ju retard. Diffuse. Han har ingen kit, alltså. Nej, men vad fan? Det är botten. Jag hade kunnat kniva utan, men ja. Pick, yellow, pick! Contact! Someone else go B. I take A long with AW fucking P. Alright, nu kör vi. Det här är så jävla viktigt nu. Nu kör vi. Fick han. Åh, jag fick han. Jag var quite white också. Jag är så jävla bra på det här spelet. Jag förtjänar att säga det. Nice! Yo! Jag är så jävla bra! Bickan till dig! Bick till dig, mannen! Bickan till dig, lilla! Purple, bickan till dig! Okej. Jag dog! Alltså, fan! Helvete! Ja, Poké, ta, alltså, jag hejar på dig. Från hela mitt hjärta, alltså. Den här grabben, han behöver ju hjälp nu. Han mår ju inte bra, det ser mig på honom. En backside. Bombside, last one. Pistol, Poké. Pistol, han är low. Jag fuckade upp rundan där när jag peakade i början. Alltså fan. You're not Kines, your fault. What the fuck? Åh, herre min skapare alltså. All me to me. All four. To me. Yeah, okay. Planting. Going lower. Shut up. Jag vill inte vara med i leken. Han är jag. Ja! Mitt hjärta på flyger ut där. Nice man. Så ger han fucking lila vapnet som ligger sist och Yes. Alltså yes. Nu tar vi sista rundan, kom igen nu. Never mind. Bomber där. Nice. Two more. Nice. Fy fan, vilken jävla match, Poké. Och det är du och jag toppraggat. Ja, det är klart. Men fan vad roligt, alltså. Jag är fett nöjd med gamet ändå. Alltså, jag hade kunnat vunnit på 16-14, men alltså, det funkar 15-15 också. För det har varit jävligt spännande nu. Om ni tycker videon, glöm inte att lämna like. Och subscribe om ni är nya, så kommer det fler såna här otroligt konstiga videos. Instagram heter Sampet. Det är bara att gå in och lämna like och en follow, så blir jag fett jävla glad i mitt hjärta. Om ni undrar om Poké gör YouTube, svaret är ja, han streamar också. Länk till hans shit finns down below. Och det är bara att gå in och kika in där. Och sen så du är på med brillorna och så får jag signa ut för den här gången helt enkelt. Så peace motherfucking out. Ding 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 ding.